på alldeles nyss att jag har inte gjort någon augusti bookhaul, vad jag kan se. Och jag tror att jag har gjort det, för jag pratade om de böckerna redan i andra videos. Men det har jag inte gjort, så jag tänkte helt enkelt idag att jag ska göra en augusti och september bookhaul tillsammans. Och de böcker som jag införskaffar från och med idag fram till sista september får helt enkelt komma i nästa bookhaul. Jag tänker börja med de tre böckerna som jag köpte i augusti som jag glömt visa för er. Den första är Deviate av J. Kristoff. Det här är andra boken i Life Like-serien. Jag vet inte hur många böcker det ska bli, men det här är i alla fall andra boken. Jag köpte den här på science fiction-bokhandeln, tror jag. Faktiskt. Jag har i alla fall läst första boken, tyckte att den var riktigt bra. Jag gillar J. Kristoff. Så att nu när andra boken är här så måste jag såklart ha den. Det här är lite sci-fi feeling. Vi följer med i en värld där det finns väldigt mycket robotar. I de som är lifelikes, som serien då heter. Som helt enkelt är som människor, beter sig som människor, men de är robotar. Ja, jag vill inte berätta så mycket. För att... ja, jag tycker alltså generellt inte att man ska veta så mycket om böcker när man börjar läsa dem. Jag tror att man är in for a ride på ett annat sätt om man bara följer med så som författaren har tänkt att du ska få reda på saker. Så att det är riktigt bra, typ sci-fi, lite fantasy feeling, YA, J. Kristoff, vad mer behöver ni veta liksom. Sen på science fiction bokhandeln så köpte jag också The Beginning of the World in the Middle of the Night av Jane Campbell. Jag hade inte hört talas om den här boken förut. Jag hade hört talas om Jen. Såg den här och bara, ah shit, vad har det för bok som hon har skrivit. Läste första meningen, som är, jag ska läsa den för er. Jag ska bara hitta den. These days you can find anything you need at the click of a button. That's why I bought her heart online. Jag läste det och bara, ja, den här boken ska följa med mig hem. Så att jag köpte den och den fick helt enkelt följa med. Det här är en novellsamling med väldigt mycket udda, spännande tankar och ämnen. Jag kan rekommendera den, speciellt om ni gillar Jen. Hon är en vettig brud, så att säga. Och den sista boken som jag köpte i augusti var Daisy Jones and the Six av Taylor Jenkins Reid. Jag har ju redan pratat om den här också. Jag har ju pratat om alla de här tre redan, tror jag. För att i alla fall... två av dem, eftersom att jag har läst två av dem redan. Så tror jag att de var med i min augusti wrap-up. I alla fall, det här är ju en annan bok då av Taylor Jenkins Reid som har skrivit The Seven Husbands of Evelyn Hugo. I den här följer vi med Daisy Jones and the Six som är ett band. Vi följer med dem i deras storhetstid. Det är berättat ur intervjuer. Där de själva sitter och berättar om det här bandet och hur det var. Liksom. Lite groupie-känsla i... hur den är skriven och hur man får följa med i storyn och så. Jag, om ni har sett den wrap-upen där jag pratar om den här, så tyckte jag att den här var bättre än The Seven Husbands of Evelyn Hugo, som jag inte tyckte om. Och jag kände väl ändå att det här är nog den sista boken jag läser av Taylor Jenkins Reid. Jag tror inte riktigt att vi kommer överens skrivsättsmässigt. Den här var helt klart bra. Men inte så bra att jag bara, shit vilken bok, som alla andra verkar tycka om allt hon skriver. Så att, jag vet inte, det är nog bara vi som inte klickar riktigt. Sen då, in i september, så, alltså, för mig känns det som att sista halvan, alltså hösten och vintern, sista halvan av året, är då fantasy galore kommer ut. Alltså, det känns som att alla böcker publiceras nu. Och jag har väntat så länge. Jag har inte köpt alla som jag vill köpa än. Det kommer, men jag har inte gjort det än. I alla fall, jag visar upp dem jag har. Allt är inte fantasy, men några. Den första är Dark Dawn av J. Kristoff. Jag visade upp den här i min förra video. Den har jag i alla fall köpt september. Det är sista boken i Nevernight-serien. Och jag är så himla sugen på att läsa den här. Den här kommer jag att läsa väldigt, väldigt, väldigt snart. Men i alla fall, första boken, sista boken i Nevernight-serien. Jag säger alltid serien, men det är en trilogi. Nevernight-trilogin. Om ni inte har läst de här böckerna så gör det. Om ni tycker om mörk fantasy med väldigt mycket blod, mycket magi,
mycket mörk, alltså väldigt mörker, så rekommenderar jag de här. De är riktigt bra, jag tycker verkligen om dem. Nu har jag inte läst sista boken, så jag kan inte rekommendera den än, men de två första böckerna är riktigt bra. Sen har jag också köpt Ett jävla solsken av Fatima Bremer. Det var faktiskt intressant, jag har inte alls köpt den här. Vi hade en till sån här tävling på jobbet där man får en bok och man vinner. Och vår butik klarade det, så att vi alla får en varsin bok. Och då valde jag den här. Så jag har inte alls köpt den utan jag har fått den. Och jag valde helt enkelt Ett jävla solsken av Fatima Bremer. Jag har hört så mycket om den här. Det känns som att den har varit överallt. Och jag kände väl mest att jag ville vara med på partyt. Och veta vad alla pratar om. Så därför valde jag den. Jag håller på att läsa den nu, så mina tankar om den kommer komma i min wrap-up. Men den handlar ju helt enkelt om, det är en biografi som är skriven om Ester Blenda Nordström. Det är inte hon själv som har skrivit den, uppenbarligen, utan det är Fatima Bremer. Men den handlar om hennes liv och, alltså, som kvinna tidigt 1900-tal och journalist och lite vem hon var och vad hon stod för och vilka svårigheter hon mötte, så att säga. Den har jag i alla fall köpt, eller inte köpt, fått. Köpt däremot har jag gjort Frankly in Love av David June. Det här, alltså, den här har varit överallt på min Instagram, alltså överallt. Jag har inte läst den än, men den har varit överallt och det har inte gått att missa den här boken. Så när den väl kom ut och jag såg den i butik, så tänkte jag så här: vet du vad? Jag vill veta vad det här är. Det är ju, som jag förstår det, Nicola Junes man som har skrivit den. Och det är, som jag förstår det, en kärlekshistoria som handlar om jag har fattat det rätt, så handlar det om en kille som är kär i en tjej som hans föräldrar inte approvar av, för att hon är typ fel rent kulturellt, så är hon fel. Och då blir han tillsammans med en annan tjej på fake, typ. Att han och den andra tjejen gör en deal att de ska vara varandras mullvad, typ. Jag tror att det är det den handlar om. Har för mig. Men vi får se, jag har inte läst den än. Har någon av er läst den än? För jag antar att den har varit över i eran Instagram också, överallt. Så att om någon har läst den, så får ni jättegärna skriva vad ni tyckte. Så kanske den hamnar längre upp i min TBR-hög. Den här månaden har jag också köpt Tunnel of Bones av Victoria Schwab. Ni känner mig, så ni vet att om det kommer ut en Victoria Schwab-bok så kommer jag att köpa den direkt. Det finns liksom inte annat. Jag har redan läst den, redan älskat den. Ja. Det är i alla fall andra boken i City of Ghosts-serien. Där vi får följa med Cassidy när hon... alltså, hon kan se spöken på ett sätt. Och hon kan liksom gå över till andra sidan in i deras värld. Och hennes föräldrar har en tv-serie om spöken, så de reser runt till världens mest så här haunted places. Första boken utspelar sig i Edinburgh, den här utspelar sig i Paris. Och så får man se, hon får följa med, det händer alltid någonting med något specifikt spöke som hon måste lösa och så vidare. Det här är middle grade, så de är väldigt snabblästa, ganska lättsamma, fast det är ett ganska tungt och läskigt ämne. De är skrivna också på ett väldigt så här, lite läskigt sätt. Men de går väldigt fort att ta till sig. Och det är generellt, som jag tycker med middle grade, så är det inte alltid så himla mycket djup i komplexiteten. Vilket gör att det blir lättare att ta åt sig. Och det är inte alls någonting negativt. Utan det är så middle grade skrivs, enligt mig. Jag älskar Victoria Schwab. Tyckte att den var bra. Vi kommer prata om den igen i min wrap-up, men den har jag i alla fall köpt den här månaden. Och den sista boken som jag har köpt den här månaden är Five Dark Fates av Kendra Blake. Det här är bara omslaget, för jag håller på att läsa den här just nu, så den ligger i mitt sovrum. Det här är sista boken i Three Dark Crowns-serien. Och jag är så exalterad, jag har läst halva nu. Shit's about to go down. Ja, riktigt bra serie. Ni som har väntat på sista boken, nu är den här, nu kan ni läsa hela serien på en gång. Om ni inte vet vad den handlar om, så är det fantasy, som allt annat jag läser typ. Och den handlar helt enkelt om, vi befinner oss på en ö där det finns en drottning som styr allting. Varje drottning föder sedan tre stycken, alltså hon föder trillingar och alla tre tjejer. De föds med varsin
förmåga, olika förmågor. De delas sen upp till de liksom klasserna, eller vad man ska säga, de grupperna på ön som har den förmågan. De får växa upp tillsammans med dem, de får träna dem. När de fyller, jag tror att det är 15 eller 16, så ska de helt enkelt döda varandra. Och den systern som blir kvar sist blir nästa drottning. Så det är det serien handlar om. Så en av trillingarna då är så här elemental. Då är de ju, ja men, elemental magi. De kan styra vind, vatten, eld och så vidare. En är en poisoner, så de är immuna mot gift. Och har en väldigt, väldigt bra förmåga att förgifta andra. Och den tredje är en naturalist. Så de kan kommunicera med djur på ett speciellt sätt. De kan styra liksom naturen på ett speciellt sätt. Alltså växter och så. Det finns också några andra förmågor, men de här trilling liksom prinsessorna föds oftast med de här tre. Ja, jag tycker att den här serien är riktigt, riktigt bra. Nu har vi kommit ganska långt ifrån det som jag precis förklarade, för det är mest första boken egentligen. Men det här är sista boken, och det känns verkligen att det är sista boken, och jag tycker att det är så exalterande. Jag rekommenderar den här serien, även om jag kanske förklarade den dåligt nu, så är den riktigt bra. Det är i alla fall alla böcker som jag köpt i augusti och hittills i september. Det är snart bokmässan och jag ska dit för första gången någonsin. Så att jag räknar med att jag kommer köpa fler böcker innan september är slut. Men jag tänker mig att bokmässan får bli en egen haul om det blir några bokköp där, vilket jag hoppas. Jag tänkte också att jag skulle försöka vlogga då. Vi får se. Det ska bli riktigt kul i alla fall. Jag ska dit med Jennifer från Jennifer Seger och Rebecca från Läsa och Leva. Läsa är att leva. Så att det ska bli riktigt kul faktiskt. Så det ser jag fram emot. Ni får ha det så bra, så ses vi när vi ses.